Nej, vad kul det ska bli med lite orientering. Ja, länge sedan. Det ska bli skönt att få komma ut lite i naturen och använda sig av sin karta och kompass. Men vart är Joel? Men det var ändå han som ville göra det här och han har ju ändå gått på orientering. Så att han kanske kan visa hur vi ska. Jag ska inte säga att han har gått på det när han är här. För att han blir lätt lite upplåst när man säger att han har gått på orientering. Jajamän, jag har gått orientering. Karta och kompass, det är som lagen för mig det. Ja, men vad bra. Då kanske du kan visa vart vi ska gå först ju. Eftersom du ändå har gått på orientering. Självklart kan jag det. Vi ska rakt över träskmarkerna där. Kom, så går vi. Ja, men Joel, då kanske vi kan gå över plankan där borta så slipper vi bli så blöta. Har du gått orientering eller? Nej. Eller alltså, jag orienterar ju lite i skolan. Och vad hade jag gått på? Orientering hade du gått på. Exakt, Viktor. Så därför gör vi som jag säger. Kom, så går vi. Sa jag att han blir upplåst när du säger sådär, Viktor? Ja, det är bara att hoppa i här. Så, kör på. Nej. Du, Viktor. Vad är det som händer med Joel egentligen? Vadå, han håller på att bli upplåst, som du sa? Jag menar ju att hans ego skulle bli upplåst. Alltså, nu blir han ju större varenda gång. Vi nämnde att han har gått ja, på... Ja, men enligt kartan, det vill säga lagen. Så ska vi igenom brännässlorna här. Men Joel, tror inte att vi skulle kunna gå runt brännässlorna? För om bara några meter dit så tar de ju slut. Och då vi skulle lätt bara kunna... Har du gått orientering? Nej, jag har inte gått orientering. Men det låter faktiskt som du har gått orientering. Med tanke på att ta den smartaste vägen där. Det låter som det. Men du har inte det. Ja, men då kanske du skulle kunna ta kartan. Så, ta kartan. Jag vill ta den. Men du kan ju inte ta kartan, du har inte gått orientering. Jag vet att du ljuger. Jag sa aldrig att jag har gått på orientering. Men det var någon i det här gänget som hade gått orientering, eller hur? Var det inte så? Ja, det var någon. Och vem var det? Vem var det? Som hade gått orientering i det här gänget? Det var du. Vem var det? Du, Joel. Och vad hade jag gått? Du hade gått på orientering. Det stämmer. Jag har gått orientering. Så därför gör vi som jag säger nu. Går igenom brännässlorna. Men Joel, det kommer göra mest ont på dig. Det går igenom Joel. Det går igenom brännässlorna. Ja, ska vi se här. Ja, oh, just det. Just det. Enligt kartan, alltså lagen, ska vi gå rakt fram här. Så, framåt marsch. Men Joel, det är ett stup. Vi kan ju inte bara gå rakt ut för ett stup. Fattar du väl? Vad hade jag gått på? Men snälla, kan du inte bara... Som ni inte hade gått på? Va? Vad var det för något nu igen? Jag vill höra dig säga det den här gången, Viktor. Joel, snälla, sluta. Vad är det jag har gått jag vill på? Inte, Joel. Alla jag vill ska höra! Säg det! Jag vill inte, Joel! Säg det! Just det. Så nu går vi ut för det här stupet. Framåt mars! Men Joel, om du går ut för stupet så kommer du dö! Nej. Det kommer jag inte göra mig. Vet du varför? För jag har gått på orientering! Joel, det är dig! Han var ju ändå fin på sitt sätt. Ja, men var han verkligen det? Nej. Jo, men det var han. Joel! Jag har gått orientering! Yes! Han har gått på orientering! Men jag har gått på pilbågsskytte. Viktor! Viktor, nej! Och jag har
dig, Jesus! Så där går det om man gått på orientering. Inte bra alltså. Men om ni vill att det ska gå bra för er så borde ni gilla den här videon och prenumerera på den här YouTube-kanalen. YouTube-kanalen i fråga är I Just Want To Be Cool. Nu är det så att vi har flera YouTube-kanaler och de får ni självklart också gå in och prenumerera på.